Tjena, välkommen till Färgmark. Nu så sitter vi i en båt, i en liten elbåt, var lite motar bak. Där är det någonstans. Och uppe i Jönnered. Så nu vrider sig båten lite grann så måste jag rätta upp den. Sådär. Här har vi, så ser det ut. Ska försöka rätta upp den lite grann. Han smiter iväg lite grann, den här båten. Men nu börjar det blåsa lite mer så nu är det lite jäkligare. Så och vända. Så, dit ska vi. Rakt fram där borta i gattet, en 2 kilometer. Bara lite. Nej, kör du på. Det går bra. Jag vill äta vatten. Jag vet att den fyller mamma. Dennis. Dennis. Ska vi snart runt, Dennis? Det går bra. Ja. Pappa. Knäppis. Hej! Jag ökar båten mycket mer. Pantletning på gång. Och jag hoppar i? Ja, jag bara visar där borta. Det håller den som får jaga pant. Och där kommer Emma med sin pantgrej. Var ska jag sätta den? Hallå! Tjena, du kommer också med på bild. Yeah. Min härliga keps. Nu är vi på väg hemåt. Nu har vi inte mycket kvar. Vi har väl en 800-900 meter. Sen så är vi hemma och ska lämna båten igen. Så vi får ha det bra så länge. Hej, hej. Ha det gott.